Hey. Ja. So, also viel. So, när vi paddlade i typ... Var vi paddlade en kvart? Ja, en kvart kanske. Nu ska vi paddla i typ 3 timmar till. Ha? Vad sa du? Paddlade en kvart, ja. I Amazonas. Vi är i Amazonas, Brasilien. Vi har paddlat från Sverige till Brasilien. Ja. In the Amazonas. Oh my god. Oh my god. Ser du det eller? Den på video. Har du? Jag har den på video. Okej, snabbt som fan. Falla. Så jag köp. Det har du fångat en orm? Ja. Är det anakondan vi såg innan? Oh my god! Hold on.